Tjena! Heidi Andersson, kallas också armbryterskan från ensamheten. Det är jag. Och mina största idrottsliga meriter, det är 11 VM-guld i armbrytning. Och här står jag på plats i Storuman med en kortlek i hand. För nu ska ni få en, som jag tycker, superrolig utmaning härifrån. Och till den behöver ni en kortlek, eller flera. Det jag har gjort i de här kortlekarna, det är att jag har plockat bort alla gubbar. Så det man max kan dra ur den här kortleken, det är nummer 10. Kortleken, den placerar jag mitt på golvet. Och sen har jag gjort olika stationer. Så får man hjärter 5, då springer man till hjärter och så gör man 5 repetitioner där. Så här ser det ut på golvet. Jag har alltså kortleken placerad i mitten. Jag inväntar mina kompisar. När de kommer sen, då kommer vi att säga ready, go! Och i och med det, då skyndar vi oss. Ta ett kort ur högen. Får jag spader 5, då springer jag snabbt till, där var det klöver, till spader. Och så gör jag 5 rygglyft på den här stationen. Samla kortet på ett bra ställe. Antingen ta med det i handen eller bara lägger det på ett ställe så jag har koll på det. Springer tillbaka till högen. Ta ett nytt kort. Hjärter 6. Då springer jag till hjärter och där har vi hopp med klapp. Och så gör jag 6 repetitioner här. Och när högen är tom, slut mitt på, då summerar vi helt enkelt och tittar hur många kort har var och en. Och den som har flest kort eller flest högst poäng vinner.